tidigare. Det är faktiskt så att Jon, ja, visst har du en akustisk gitarr med dig också? Ja, den finns här uppe. Staffan, stämmer allvarligt talat, du brukar inte banga. Kan vi, alltså jag vet, det är taskigt att hoppa på så här, men om publiken bara liksom skriker, skulle du inte kunna bara... Jag vet att de kan, men jag kör, det där får jag gå. Ja, jag skriker inte så högt tycker jag. Okej, hej då. Det funkar. Kolla, helt spontant, dragen ur sitt civila liv mitt på semestern. Staffan Hellstrand, vad underbart. Vi ska få lite, ett litet surprise-nummer här helt enkelt. Härligt jobbat, och jag misstänker eftersom jag vet att grabbarna här, de har kört en låt som heter just det Timotej pratade om, Lilla fågel blå tidigare, så kanske det kan bli det. Härligt, då kör vi. Come to the box.
Mönsterås vår. Underbart att spela för er. Staffan Hellstrand, tagen på sängen, orakad, nyvaken och går upp och gör så fantastiskt jobb på scenen. Vi ska ha mer...